3, 2, 1. Ja, så är det här på någonting. Det är ju Stendals i Afrika. Jens, vad är det här på någonting? Det är scuba diving. Men Jens, var är du? Här är jag väl. Men vad är det här, Jens? Ja, det är mitt nya hem. Men vad är det här för stället? Vad medelklassen gör du? Det är ju semester. Men Jens, ja? Vad är det här? Ja, det är någon typ av unn. Men Jens, vad är det för vin de gör här? Det är väl något jävla Foot of Africa. Jens, vad vill du ha den här lastbilen? Jag vill ha den där rakt i tvåan. Där. Men vad är det här för någonting, Jens? Ja, den är ju fan röd. Jag tror den skulle vara blå. Men Jens, vad händer om man skär här? Ja, man blir hårt tagen i armen. Vad är det här? Det är ju revealen ju. Men Jens, vem är det liksom som fixar det här? Jag vet inte, men jag har i alla fall inte duschat på 2 dagar. Ja. Vad har du köpt med dig som ett minne härifrån? Ja, men det är ju den här arbetsjackan och de här kockbyxorna.